Vi ska nu köra två stycken stretchar. Den första är en rotation som vi ska göra på sittande på en stol. Så se till att du sitter stadigt här med fötterna på golvet. Och vad är viktigt här är att du sitter tungt på stolen. Så vi ska rotera mot ryggstödet. Så vi ska rotera här. Du kan ta tag i det och du kan hjälpa till och skjuta ifrån lite på denna sidan och dra lite på denna sidan. Så du roterar överkroppen. Så kan du då andas ut. Och så roterar du. Och sen håller du dig där. Och så andas du så gott det går här genom bröstkorgen. Du behöver inte rotera så där väldigt mycket för att känna att det är en stretch och rotation kring överkroppen. Men nära år. Så andas så mycket du bara kan här. Eller så djupt tillbaka ska jag säga. Och känner du då att du kan rotera lite mer så kan du göra det med hjälp av händerna här. Så trycker du dig lite mer in till rotation. Och så andas du. Du kan ta ungefär 5-10 andetag i den här positionen. Och sen så går du långsamt tillbaka. Och sen kör du andra sidan. Så då flyttar jag upp stolen så att du kan se här igen. Jag kör lite på en vinkel så du kan se. Så jag sätter mig ner. Och så har jag fötterna stadigt på golvet. Och sen börjar jag rotera lite så enkelt först. Och sen så andas jag ut. Och så roterar jag. Och här kan jag börja känna en stretch då. Sen andas jag här. Så djupa andetag in i bröstkorgen. Och känner du att du kan rotera mer så får du gärna göra det. Men det är ingen press för att göra det alltså. Utan bara gå så långt som du känner en stretch. Den här ska kännas god. Och när du är klar och gjort dina 5-10 andetag. Ja, då går du tillbaka långsamt. Ja. Den andra övningen, stretchövningen. Då behöver du någonting att sätta ett knä på. Och sen så, ja du kan ju använda den här stolen eller så kan du använda någonting annat här. Du kan använda väggen till och med. Det spelar inte så stor roll så länge du har någonting att stabilisera dig på. Så då vill jag att du sätter ett knä på de här dynorna. Och sen härifrån så ser du till att höften riktas framåt. Och sen så rör du höften framåt lite grann här. Och då ska du känna en stretch på framsidan på det benet som du har knät nere på. Ja. Och samma sak här då. Kan du hålla detta 5-10 andetag. När du har gjort dina 5-10 så kan du luta dig framåt och sen så ställer du dig upp därifrån. Jag ska visa från andra hållet också så att du kan se vad jag gör här. Så att du sätter ett knä på dynorna och sen så, ja, du kan ju hålla tag på väggen här, det går så fint så. Rikta höften framåt och sen så kan du, om du inte känner någon stretch skärven nu här, kring detta området och ner på benet lite grann. Ja, då kan du röra höften framåt lite grann här. Så du sitter så. Eller så kan du hålla kvar här till exempel. Och så tar du dina 5 andetag igen.
göra en runda till. Så att jag tar fram stolen här igen, så repeterar vi. Så vi sitter stadigt, fötterna på golvet, och sen roterar vi, andas ut och så rotera tills du känner en stretch och en rotation kring överkroppen. Och så tar vi 5 andetag. Om du har tagit 5 så går du sakta tillbaka. Ja. Jag ska visa bakifrån på den här andra sidan. Då ser det ut så här. Och så tar jag tag här. Och sen så andas jag ut. Och så roterar jag. De 5 andetagen så går jag sakta tillbaka och sen så ska jag göra den här stretchen då. Visa framifrån den här gången. Så då sätter jag ett knä på detta och sen den andra foten är framåt. Har jag någonting antingen på sidan eller framvid som jag kan hålla balansen med, och så ser jag till att min höft pekar framåt, och så rör jag höften lite framåt här och ser till att jag känner en stretch i detta området och till och med ner i benet lite grann här. Tar mina 5 andetag. Och sen så byter jag då. Ja. Se till att höften är framåt. Och så rör jag den lite framåt här. Och sen tar jag mina 5 andetag. Men när jag har tagit mina 5 andetag här så lutar jag mig framåt och sen så kan jag komma upp. Så det är 3 stycken videos här nu. Så den första var för överkroppen, andra var för underkroppen och detta är för 2 stretchar också. Säg till nu om någonting inte fungerar så bra, så kan vi ju modifiera lite grann och se